Nu ska vi träffa en eh, annan välkänd kulturskapare. Och, eh, jag försökte för en liten stund sedan eh, lirka ur henne när hennes eh, andra säsong och hennes tv-serie Kärlek och anarki kommer. Det fick jag tyvärr inte, men den är på gång. Det är en välförborgad hemlighet. Jag skulle vilja välkomna upp Lisa Langset. Mm. Tack. Du är ju dramatiker, regissör och har jobbat inom olika delar av branschen, från teater till Netflix-produktioner. Tidigare idag så var fotografen Elisabeth Olsson Wallin här och då började jag också med att ställa frågan, vad är den största utmaningen att verka som kulturskapare idag för dig? Mm. Ja, nu pratar jag, jag har jobbat med film främst sista mm. tiden, men, så jag kan nog mest prata utifrån det perspektivet. Men eh, det är ganska lyxigt att jobba med film och tv, those days. <här> <här> det ska man inte sticka under stol med, eftersom det finns så otroligt många olika aktörer. Eh, och det finns många arbetsmöjligheter. Samtidigt så finns det ju en risk att vi som skapar liksom, bara blir duktiga nickedockor åt en marknad som liksom, vill tjäna pengar det vi gör, utan att, jag tror att det finns en risk att vi liksom springer med den här utvecklingen lite för fort och glatt. Och att, jag skulle önska att vi ibland samlade oss kring vad är det vi ska berätta, vad ska vi använda de här möjligheterna till som ändå breder ut sig nu. Vad är riskerna med det här att springa med för fort? Vad, vad är det som kan hända? Nej men alltså, ja, alltså, det, det, som, det som kan hända är ju att, att man inte tar tillvara på filmkulturella värden, att vi inte längre ser filmen och då inkluderar jag liksom tv eller den rörliga bilden då, om man ska liksom verkligen vidga begreppet som någon form av konstform, utan att det bara är någonting som liksom ska mätta en marknad. Mm. Eh, och det, och det som är intressant idag är ju att titta på hur vi kan ta de här resurserna, som de här stora streamingtjänsterna kommer in med nu. Vi har ju enorma stora amerikanska aktörer, fler och fler stycken, och kommer in fler och fler även på den svenska marknaden och i Europa. Och se till att de också med bidrag till det kulturella liksom, filmklimat som vi har i vårt land. Det är någonting som, som jag skulle önska att, att, att man tittade på mer, som man då gör till exempel i Frankrike, eh, väldigt framgångsrikt, där man har börjat beskatta de här stora strömningstjänsterna och använder de här, de enorma pengar som de betalar för att få vara verksamma på den franska marknaden. Att då använda dem, och sen används de pengarna in i den franska filmkulturen och kan även gå till saker som absolut inte hamnar på en strömningstjänst, Utan det är ett sätt att, liksom, ja, att vi alla hjälps åt tillsammans helt enkelt. Eh, du skrev en debattartikel i Expressen för, för ett par år sedan eh, där du liksom ganska upprörd över manusförfattaren och regissören. Så, kan du berätta om vad fick dig att skriva den här artikeln och vad handlar den om? Nej, men det, nej, men det var den här synen att, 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 att vi som upphovspersoner, som manusförfattare och regissörer, blir någon slags... Liksom, att vi inte längre är konstnärer eller upphovspersoner, utan att vi mer är någon slags eh, liksom arbetskraft, som ska verkställa material eller innehåll, som det kallas, mm. till de här stor, liksom, stora... Och det handlar inte bara om, det, handlar också, det är ju också någonting som finns i Sverige, bortom inte bara strömningstjänsterna, utan det är någon slags utveckling, som den svenska filmen har gått emot. Mm. Så att, det som skulle vara spännande tycker jag är att se hur man skulle kunna värna om ett starkare filmklimat. Och vi är några stycken som... Alltså, Kortfattat kan man väl säga att det handlar både om att kunna få de stora, de stora aktörerna, som har väldigt mycket pengar, hur kan det gynna de mindre aktörerna eh, kreativt? helt enkelt och Där är ju Frankrike en jättestor förebild och jag hoppas att, det, att de, den här typen av juridiska processer även pågår i Sverige. Men sen handlar det ju också om att vi i filmvärlden eh, borde kunna bli bättre på att organisera oss. Alltså mm. även, även vi som verkar i i Stockholm. Alltså vi bodde, filmvärlden är väldigt sluten idag. Den är liksom väldigt splittrad och samtidigt väldigt sluten. Det är liksom stora aktörer som sitter i sina borgar och den är ganska omöjlig att förstå sig på för någon som kommer utifrån. Mm. Men, men vi är några aktörer nu som sitter och försöker kolla på hur kan vi liksom samarbeta mer? Hur kan vi skapa liksom en plattform som är, eh, som är gemensam där vi kan ha utbyte av varandra och också på, samtidigt öppna upp, även för liksom yngre människor som kommer utifrån, det ska bli lättare för dem att komma in. För att vi behöver arbetskraft, i, framförallt i Stockholm, är en extrem brist på filmarbetare idag. Mm. Så det finns ju väldigt mycket möjligheter. Vad kan du säga om den här plattformen? Kommer den lanseras? Eller vad? Ja, jag, jag är inte liksom... Eh, politiskt ansvarig för den, utan jag har varit med och, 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 och skapat den som, som en idébank. Och vi kom, vi kommer, jag pratade precis med dem och så var de så nej men vänta lite, vi ska inte... <laughs> jag fick inte släppa det här. Men, vi, men vi, det handlar helt enkelt alltså målen, målet är att, det, alltså att flera aktörer som är aktiva i filmvärlden skulle kunna skapa gemensamma träffpunkter och ytor och skapa ett filmkluster. Eh, man kan kalla det filmby eller filmkluster, där vi skulle kunna hitta att samarbeta som skulle kunna gynna den inhemska produktionen. Det handlar ju om både hela filmsverige. I, i, i Göteborg finns det ju mycket mer mm. den här typen av samarbete. Vi är lite ovana att det så mycket i Stockholm. För det har varit, eftersom branschen har varit knuten till Film i Väst som har varit en viktig finansiär så har ju det enligt det gamla systemet man var, ofta beroende av att filma i Göteborg, men nu växer eh, produktionerna i Stockholm ju för varje dag som går. Så att det handlar om att hitta hur kan vi kan skapa möjligheter för allt det som händer, som också inte bara gynnar kapitalet utan även gynnar kulturen och generationerna som kommer efter oss. Du nämner i artikeln Frankrike, som du nämnt, och Danmark mm. som förebilder. Vad är det för typ av filmkultur där som har skapat bättre förutsättningar? Alltså, I Frankrike så handlar det ju väldigt mycket om juridik. Mm. Alltså, vart går pengarna? Och där är det ju, alltså, det, vi ser ju ofta de stora strömningstjänsterna som ett stort hot i Sverige, men de, de har ju hittat ett sätt att att ha av, stora avgifter för att de amerikanska strömavgänserna ska få verka i det franska klimatet. Mm. E, och det skulle vi kunna göra i Sverige också. Jag tror också att det är liksom, vi måste göra det, för vi är så ett otroligt litet språk. Så att om inte vi börjar bygga upp liksom, en egen industri och lära oss att förstå hur vi ska skydda den, så är ju risken att vi liksom blir uppätna. Mm. Och, och, och det vill man inte riktigt säga rakt ut, men, men jag tror verkligen det, mm. så som det ser ut. med, med eftersom, kulturen också blir mer och mer internationell. Mm. Du, I din artikel hade du en väldigt fin formulering, tycker jag. Eh, strukturen är bara bordet som maten ska stå på. Vad menar du med det? <laughs> ja, det handlar väl om att hitta strukturer för att maten ska bli så bra som möjligt. Alltså det, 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 det är ju både att tänka liksom juridik och struktur, hur skulle vi kunna jobba bättre? Men i förlängningen ser du ju en önskan att kunna se, alltså se alltså kulturen, som vi alla vet här inne, det här är inte nytt för någon, och även då filmkulturen är ju liksom den plattform vi har för att diskutera olika viktiga frågor i, i samhället och vår samtid. Och Jag tycker att det finns en sorg att de här frågorna inte riktigt har det utrymmet längre. Alltså jag tänker på min egen dotter som är 12, Vad konsumerar hon? Hon vill ju helst titta på TikTok. Liksom. Mm. Alltså att man, att man, att det, att, att vi måste hitta ett sätt att kunna för, liksom, så att den här kulturen växer och också blir ett rum som nästa generation kan ta del av. Och som, där vi får blöta och stöta samhällsutvecklingar eller vad det är och vad och att vara människa. Vi måste hitta rum för det helt enkelt, för att det ska kunna leva även in i framtiden. Mm. Eh, snart ska vi ha en, en stor panel med kulturpolitiska talespersoner från alla partier. Är det någonting du skulle vilja skicka med dem? De sitter här nämligen framför dig. Nej, men jag tror att det är de här frågorna som jag tror säkert de också tänker på. Det, det, det är ju, jag tycker man ska sikta mycket på, på framtiden, alltså tänka framåt, för det är ofta att vi, vi som talar idag pratar så mycket utifrån våra egna utgångspunkter, men det sker sån stor utveckling så snabbt, så jag tror också att vi måste tänka på vart landar det vi har idag i framtiden? Vad, vad, vad blir konsekvenserna av det? Och att försöka tänka på Eh, nästa generation och generationer så att vi inte vaknar i morgon och liksom inte har någon inhemsk svensk filmproduktion då, i det här fallet. Men överhuvudtaget liksom att, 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 vi, att vi tänker framåt helt enkelt. Mm. Jättetack för att du kom hit. Tack.